Hej på er allesammans, det är Moa som ser och jag hoppas att ni gillar bakgrunden. Jag vill sitta någonstans och det är mörkare och lite så mysigare och så. Men i den här videon så ska jag prata om... jag ska prata om den här... nail polish remover box. Den kommer då från detta märke. Den kommer från Eller. Det är ett företag som säljer sminkprodukter, hälsovårdsprodukter och sånt. Så jag tycker att ni ska gå in på den sidan. Eller.world.world.not. Jag kan prata mer om det här i någon video. Så tumma upp den här videon eller kommentera här nere om ni vill att jag ska prata mer om Eller. För att det är verkligen toppen. Bättre. Märke om sig. Det finns både Colors och Deluxe. Deluxe är så här typ som vanligt smink liksom. Och Colors är alltså bra för huden och så. Men nu tycker jag att vi pratar lite mer. Kommer närmare lite och ser liksom själva produkten. Och jag flyttade lite här till dörren för att jag tyckte att jag ville ha lite mer ljus när jag skulle liksom... För liksom lampan är där och då vill jag ha lite mer ljus när jag ska visa produkten och så. Och... liksom den här produkten är hur bra som helst. Jag ska visa lite, jag ska lägga på lite nagellack. Också från Eller och den ser ut så här. Den är verkligen hur fin som helst på naglarna. Och förlåt om ni har något i bakgrunden men skit i det. Lyssna bara på mig. Den här produkten är väldigt simpel och så. Den är liksom inte öppnad men... det ska jag liksom fixa. Nagelborttagning. Så jag kommer tillbaka när jag har lagt upp den här och satt på mig detta nagellack. Innan jag går så ska ni få se lite mer på det här nagellacket. Hur det ser ut och så. Det här är då förpackningen. Den är väldigt så simpel och så. Och det är i nummer 7. Där är det. Det är nummer 7. Och nu så ska jag ta bort på det här nageln. Ja, men jag ska i alla fall ta bort pekfingret om så att jag kan göra det jag sa då. Så vi ses snart. Så det här fingret tror jag skulle typ ta det, men whatever. Jag tror det här fingret är nagellacket borta. Och jag ska sätta på detta nagellack från samma märke då. Det spelar ingen roll. Hur ni tar bort det. Alltså det är ju bara. Jag kan visa här. Man öppnar det så. Så. Stoppa det i fingret. För att. Jag kan inte så här. Vänd. Alltså. Vi ser att det här är själva produkten. Det här är liksom. Där. Jag kan liksom inte vända på den så. För liksom då åker allt ut. Och det är kanske inte så bra för golvet. Så. Men. Här ser ni. Jag kan fuskera. Här ser ni. Något litet hack så. Där stoppar ni i fingret. Och snurrar så. Och så liksom går det bort. Så det är väldigt så här enkelt om man säger så. Så jag kommer tillbaka om typ 5 minuter. Och så tar jag bort det. Så här ser det ut. Så här på nageln. Det är väldigt fint tycker jag. Det är en väldigt så fin färg.
Så nu ska jag låta det torka ett litet tag. Och så får vi se hur det blir när man tar bort det. Hur fort det går helt enkelt. Så hörs vi strax. Så nu har det här torkat. Jag hann typ bara sätta på det. Säga det här. Och så kände jag på det så blev det torrt. Men jag väntar lite extra eftersom det måste vara helt torrt. Så det enda du gör nu. Du måste ju ta blocket. Så. Och stoppa i fingret. Borta. Okej, lite så här på sidan. Men det kan man ju ta bort liksom bara. Att ta en extra gång och så. Och allt är borta. Den här rekommenderar jag starkt att köpa. Och jag vet inte hur ni ska göra för att få tag på den. Men det är typ att ni går in på deras hemsida. Word.se eller något. Jag kan prata mer om den video som sagt. Men också så går ni in på typ naglar eller något. Typ så här. Nail polish remover. Och så ser ni då den här produkten kommer fram som ett litet klick så här. Och bara, den här ska jag köpa. Om ni har sett den här innan ni köpte den och inte har testat den än, testa den. Den är så bra, men jag rekommenderar inte att ta typ så här glitternaglar för att då måste man göra så här lite längre tid. Men det går hur lätt som helst. Bara stoppa i fingret. Och det är hur så här, vad kan man säga, bra, bättre än typ så här depens eller något. Den här rekommenderar jag att ni köper. Likadant med nagellacket. Att ni köper de här produkterna. Okej, nu är korken lite konstig men där jag får inte liksom lite rätta klicket hur jag ska. Men köp liksom de här produkterna. De är liksom bra. Nej, de är inte bara bra. De är toppen. De är liksom hur bra som helst. Så att den här produkten rekommenderar hur mycket som helst. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Jag vet inte när, men bara i nästa video. Glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Men även köp för de här produkterna. Jag vet inte hur dyra de är eller så. Men de är verkligen hur bra som helst. Och om, även om den här skulle vara lite så här dyr, så köp den ändå. För att ni ångrar er inte. Kan jag lugnt säga. De här produkterna är hur bra som helst. Och jag verkligen älskar dem. Jag har själv en sån här, ett sånt här nagellack. Alltså inte den här färgen, men jag kan hämta det. Jag visar tyvärr inte detta nagellack i min nagelkollektion. Men det får ni ju se nu. Så att i alla fall. Det är liksom från detta märke som är liksom lika, eller samma märke som detta. Det är liksom samma märke och de är lika bra. Det här är min farmor också. Lite weird med dem, men så som det här är, där jag har är i nummer 8. Där såg ni, och det här är i nummer 7 då. Jag verkligen älskar de här nagellackarna. De är verkligen hur bra som helst. De ger ett bra skimmer. Alltså det här ger verkligen ett jättebra skimmer. Det här är väldigt matt och så. Och de ger en väldigt fin färg. De ger ett bra resultat. Och ja. De ger verkligen ett bra resultat. Så om man vill ha sina naglar. Men nu kan tyvärr inte jag prata mer. Nu måste jag gå. Så hoppas ni i alla fall gillade den här reviewn. Och det var en liten video som jag har kunnat gjort.
men aldrig har tagit tag i det. Men nu så påminner min mamma det. Så, eller påminner hon, så att jag kunde göra det. Så att, då tänkte jag, ja men då gör jag det liksom. För att jag har alltid velat göra såna här reviews. Och jag har ju gjort flera reviews, men inte sådana här med nagellack och så. Nagellack remover och sånt. Men nu har jag egentligen fått göra det och det var verkligen hur kul som helst. Förlåt att jag inte har kollat in sig i linsen. Men min display här, jag vill liksom se vad jag gör. Men jag hoppas i alla fall ni gillar videon och så. Så att, ja, i alla fall. Jag älskar de här produkterna. Jag har sagt det hur många gånger som helst. Men, nu kollar jag in väldigt mycket i linsen. Men, i alla fall. Så hoppas jag att ni verkligen gillar den här videon, för det skulle glädja mig. Och glöm inte, om ni vill att jag ska prata med mer om eller så får ni gärna tumma upp videon. Så får ni gärna tumma upp videon eller kommentera här nere om ni vill ha en sån här review, eller säga review. Om ni vill att jag ska prata mer om eller. Ja, jag sitter här vid dörren. Jag bytte liksom vad man... det har ni sagt sett, men i alla fall. Så glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Och glöm inte kommentera om ni vill ha en... så här, det jag pratar med om eller. Och gilla. Och tack för så många visningar. Jag har ungefär 3700 någonting. Och vi har bara 7 prenumeranter. Så att det är hur kul som helst att ni gillar mina videos. Och så. Så att, hörs vi. Och den här videon var väldigt, väldigt lång, men hejdå. Det här ser jag igen, men gilla, kommentera, prenumerera. Bloopers. The big up in the fame, do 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 do. Den här make-upen, den här make-upen. Så här ska man säga. Se att det här är en makeup remover. Det här är en makeup remover som man kan använda ungefär till vad som helst. Men du använder den när du tar bort ditt nagellack. Boom.